Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Idag är jag tillbaka med en ny video här på kanalen. Och denna gången också en sminkrelaterad video. Jag har ju gjort en del typ testar nytt smink och sånt på kanalen den senaste tiden. Eftersom jag fick lite smink och sånt så snällt i födelsedagspresent. När jag fyllde år 8 juli. Och då fick jag en del smink och sådär som jag älskar. Så då har jag testat lite av de nya produkterna som jag fått. Och så, gjorde ju en, när jag testade Tammy, deras Revolution X Tammy Paradise Twilight, eller Twilight, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det här är i alla fall contour-kittet, testade jag bland annat tillsammans med hennes ögonskuggspalett. Vi kommer använda den här igen för jag vill leka lite mer med de produkterna. Om du inte såg den videon så kan jag lägga den här uppe nu och nere i beskrivningen. Där gjorde jag mycket mer så här colorful look än vad jag kommer att göra idag. Så vill ni se mig leka med lite mer färger så tycker jag verkligen att ni ska kika in den videon. Efter det gjorde jag en annan testa nytt smink där jag testade Linda Hallbergs Infinity Glam Palette som jag har här. Den kommer jag inte använda idag, men ni kan se den videon om ni skulle vilja med när jag gör typ allt med den här paletten. Allt från bronzer, blush, highlight till ögonskugga och så. Så vill ni se den videon så kan jag också länka den här uppe nu och ner i beskrivningen. Men det var för ett litet tag sen, någon vecka sen, 2 veckor sen någonting, som jag gjorde en sminklook där jag la upp på min Instagram. Om ni inte följer mig på mina sociala medier så ser ni det utan nu och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Där gjorde jag en ganska soft glam look som jag älskar när jag var på fest över hos grannen faktiskt. Så jag tänkte återskapa den looken för er idag. Bara en helt vanlig makeup tutorial back to basic typ. Men jag kan göra så att jag länkar alla produkter som jag använder i beskrivningen där nere. Och vissa av dem kanske är reklamlänkar och ni får jättegärna handla någonting. Om ni vill handla någonting får ni jättegärna använda mina länkar där nere. För fokus på den här videon kommer att ligga på den här ögonskuggspaletten som är från Anastasia Beverly Hills och är deras Soft Glam Palette. För i födelsedagspresent fick jag också ett presentkort på ett köpcentrum som ligger här i Kungälv strax bortanför där jag bor typ. Och då använde jag det på Kix och köpte den här paletten för jag har så länge velat använda den här Soft Glam paletten från Anastasia. Jag har ingen palett från Anastasia sen innan, så då köpte jag den här och gjorde en look med den. Så det kommer inte vara first impressions, men jag kommer liksom att fokusera på den paletten i dagens video. Men är du ny här, stort välkommen hit. Sanna heter jag. Du får jättegärna trycka på den stora prenumerera-knappen där nere om du gillar det du ser. Det kostar ingenting, det är bara att fylla i era uppgifter och sånt. Inga så här kortuppgifter eller någonting, men typ mail och sånt. Du får jättegärna göra det och även slå på den lilla klockan sen som gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. Men ja, jag tror att spelreglerna är klara för er. För det kommer bara vara en helt vanlig sminkvideo. Jag kommer använda massa grejer som jag redan har använt här i videon och länka dem under videon. Så vill ni se det så är det bara att fortsätta kolla. Jag har ju valt att ha en vit kavaj idag så jag tror faktiskt vi strippar lite här i början av videon. För jag känner att jag inte vill ha smink på den gärna. Så den slänger vi bort och bort med örhängena också för att de alltid är i vägen när jag sminkar mig. Och för att starta den här videon så tänkte jag att vi börjar med ögonen. Och då tänkte jag prima mina ögonlock med den här som är MAC Pro Longwear Paint Pot i färgen Soft Ochre. Nu har jag sett mig använda den många gånger. Jag älskar den som ögonskuggsbas. Så jag slänger på den på mina ögonlock. Och det gör jag bara med fingrarna så här. Och så kommer jag inte att sätta det här. För att jag upplever att det blir liksom bäst och mest pigment och så när jag inte sätter min ögonskuggsbas. Hur brukar ni göra? Ni får kommentera där nere. Brukar ni sätta er ögonskuggsbas eller brukar ni använda någon ögonskuggsbas? Vilken i så fall och hur arbetar ni med ögonskuggsbas? Det hade varit intressant att veta. Sen tar jag helt vanlig tejp. Eftersom vi ska göra mer winged out look idag. Man kan använda och typ hålla ett kort eller någonting. Visitkort eller vad som helst som är platt så. Men jag tycker det är enklare att egentligen bara
tejpa. För då så slipper man tänka på att man ska hålla den precis likadant och sådär. Och så ser jag ganska tydligt om jag har dem i samma liksom vinkel så här. Och som jag sa i introt så kommer vi använda den här paletten som är från Anastasia Beverly Hills Soft Glam Palette. Som är fantastiskt vacker. Man får en pensel med också. Som är double-sided typ. Eller vad man säger, att det borstar på båda sidorna. Man får en spegel och så här ser färgerna ut inuti. Alltså superfin selection of colors. Och ja, vi kommer leka med dessa idag. Så vi börjar ifrån globlinjen. Och jag tror jag tar Burnt Orange. Som är den här typ brun orangea färgen och slänger den i mitt crease. Dessa färger är väldigt pigmenterade så det behöver inte mycket produkt, men jag upplever dem vara ganska så pudriga ändå i paletten. Det gör inte mig speciellt mycket, men jag tänker jag kan ju ändå put it out there ifall någon skulle verkligen liksom störa sig skitmycket på det. Och den här är ju en väldigt ljus färg i själva paletten, men jag upplever ändå att den liksom syns på mina ögonlock väldigt mycket, vilket är nice. Så jag går bara med cirklande rörelser fram och tillbaka in i globlinjen här och drar den lite i yttre vet också. Och är inte rädd för att dra upp den ganska långt emot brynet liksom. Jag visade nog aldrig riktigt den färgen, men Burnt Orange är den här färgen i paletten som jag precis använde. Så går vi över till den här färgen sen som heter Sienna. Och den här fokuserar jag i yttre vet men också in i globlinjen lite grann. De här är ganska så neutrala de här färgerna än så länge. De är ju åt det varmare hållet om man måste liksom välja mot varmt eller kallt. Men ganska så neutrala, och jag använder ju väldigt, väldigt varma färger oftast till liksom såna här slags looks. Som är lite mer soft glam, men jag tycker att det här är jättefint också. Jag är inte så mycket för kalla färger dock, men det här lite neutrala är jättefint också. Men så tar jag bara min första blending brush och bara bländar över alla kanter här. Så att det liksom inte, ja, så att det får en fin fade egentligen emellan de här olika färgerna som vi precis applicerat. Och för att värma upp det här lite mer och ge det ännu mer depth, typ, alltså djup, så kommer vi gå in med Mulberry som är den här varma röda färgen i paletten. Denna gången på en mycket mindre borste och slänger den också i yttre vet här, men in i globlinjen lite grann också. Lite lägre denna gången. Och jag vet inte riktigt med den här färgen, alltså den upplevs väldigt brun på öga tycker jag. Mer än röd som den är i paletten. Jag vet inte om ni ser, men det mörkaste här är ju bara brunt liksom. Det gör mig inte speciellt mycket så, men det är ändå lite tråkigt eller så. För jag hade ju velat ha den här varmare looken. Blanda kanterna här igen bara. Och nu minns jag aldrig vilken ordning jag tycker är bäst att göra. För jag kommer att slänga på lite glitter och en skimrig färg på locket här. Och sen så kommer vi ta eyeliner och smudga ut här. Men jag tror vi går in med det skimriga så länge. Och typ min favoritfärg i hela paletten tror jag måste vara den här som heter Bronze. Som är en jättefin guldig färg. Så den tar jag på en flatt borste. Sprayar den lite med en spray som vi kommer använda senare. Och så slänger jag den här på 2/3 utav mitt lock ungefär. Och ni ser ju vilken fantastisk guldig färg den här är. Och genom att spraya borsten, det jag har sagt tidigare, så blir den här ännu mer foiled typ. Alltså väldigt blöt looken. Och väldigt, väldigt mer skimrig typ på locket. Och jag älskar ju det. Även om vi kommer gå över med glitter sen som kommer göra att det här poppar ännu mer. Så gillar jag att ha den här basen ordentligt skimrig och fin. Tillbaka lite med den senaste färgen, den här Sena. Rör den heter? Nej. Mulberry, sorry. Den där uppe. Bara för att blanda ihop kanterna på den här skimriga färgen och det här matta i yttre vet. Och så tror jag vi tar glittret lite senare. Så vi kör en svart eyeliner. Den här är från Bang Beauty. Och är deras felt tip eyeliner i färgen black. Den fick jag i någon glossy box.
Så den är väldigt svart och väldigt bra så, men den är lite svår om du är nybörjare skulle jag säga att den här inte är den bästa svarta liksom. Jag älskar Epic Ink Liner, den har jag ju brun, men jag har hört väldigt bra om den svarta versionen och den också. Så den skulle jag kunna rekommendera att testa också billigare med, så att det är ju bra. Jag tar liksom inte eyelinern hela vägen in, utan typ från mitten av ögat, sen ut en vinge här. Så då gör jag bara same on the other side. Och tejpen drar vi ju bort sen, så den gör ju inget att man kommer åt liksom. Och när jag gjort eyelinerna så, med vingar, så tar jag en liten pencil brush som är en lite så här pointed brush. Och färgen noir, eller noir. Ja, jag vet inte hur man säger. Men den svarta färgen i paletten. Ta pyttelite av den, för den är extremt svart. Alltså, riktigt bra färg. Går först på själva eyelinern, men sen sakta men säkert smudgar jag ut den här eyelinern så den inte är så himla perfekt, eller om man ska säga här uppe på ovansidan av eyelinern. Jag vill liksom ha det här smoky effekt på ovansidan, men sen när vi drar bort tejpen så kommer den ju vara väldigt sharp under här. Men det gillar jag, men jag vill liksom smudga ut den här eyelinern lite. Och nu kan vi gå in med glitter, och ni vet vad jag kommer använda för glitter. Det kommer vara W7's Metal Flash Metallic Glitter Eyeliner. De har ju inga namn så, men den här är den guldiga färgen som jag använder absolut mest av alla färger jag äger. Det här kommer bara göra liksom att det här poppar ännu mer och att det liksom reflekteras i ljuset på ett annat sätt när det är liksom glitterkorn i. Så jag hoppas ni ser där skillnaden. Jag har lagt en del glitter här på denna sidan, men inte på denna. Så fint om ni frågar mig. Och så, nu har jag lagt på glitter på båda ögonen. Och det är typ alldeles för övre delen av locket. Det är inte svårare än så här. Så då drar jag bort tejpen. Hoppas på att det blir ganska så lika. Jo, men det tycker jag väl ändå. Och så låter vi glitter eyelinern torka lite, så kör vi in på basen. Och för att preppa huden med fukt innan vi går in med en annan primer, så kommer jag gå in med den här sprayen som är från NYX och är deras Bear With Me Prime Sets and Refresh Mist, som då ser ut så här. Så den tar jag bara och sprayar i hela ansiktet. Tycker den här är superskön för att ge lite extra fukt till ansiktet innan man går in med en annan primer. Och till primer kommer jag också gå in med en annan från NYX och är deras Angel Veil Skin Perfecting Primer som ser ut så här. Så den slänger jag i hela ansiktet. Jag ser ju vissa som applicerar sina primers med borstar. Är ni såna personer som gör det? Eller gillar ni som mig att använda fingrarna till det? Den här blurrar verkligen ut hela ansiktet tycker jag. Och lägger sig, alltså alla foundations och smink lägger sig jättefint över den här primern. Till foundation tänkte jag gå in till en, eller tillbaka till en gammal favorit som är från L'Oréal Paris. Och är deras Infallible 24 Hour Fresh Wear Foundation som ser ut så här. Och den här är väldigt mörk för mig, men jag har den i färgen 330 Hazelnut. Så jag kommer gå in med lite Isadoras Foundation Color Blender som är i färgen White, bara för att ljusa upp den här en aning. Så den här duttar jag ut med mina fingrar i hela ansiktet, det gillar ju jag att göra först. Och vi kommer ljusa upp det här med lite concealer och sånt sen, så även om den är lite mörk nu så kommer det balansera ut sig i slutändan. Och sen tar jag bara min svamp och duttar in det här i huden. Och det är väl ett tips när du jobbar med foundations, om du gillar att använda svamp eller borste också för den delen, så håll på länge, ta på öronen också som jag gör nu, annars så ser det galet ut för mig som i alla fall
all brun utan solar mig och har kritvita öron. Men tipset är att ta sin tid när det kommer till basprodukter. Egentligen med alla produkter, att om en ögonskugga också, typ blända ordentligt och bronzer och blush och allt sånt. Men lite speciellt med foundation tycker jag. Eller ja, egentligen alla, men ni hajar grejen. Desto mer jag blendar, desto mer flawless tycker jag att det ser ut. Så jag tar min tid och bara duttar in där i huden. Jag har fått ganska mycket finnar och så. Så jag går in med ett andra lager bara där jag känner att jag behöver det. Du kan ju absolut ta en concealer om du har en i rätt färg. Ja, jag hör dig. Vänta, jag får öppna fan. Nej, men det jag sa var att om man har rätt liksom färg på concealer, då kan, alltså är det ju bättre att gå in med lite mer concealer, för det blir liksom inte så mycket lager foundation och så. Men jag har typ ingen bra concealer för min hud liksom. Jag har väldigt mycket för ljusa bara. Nu ser jag ut som en ompa lompa, men jag hoppas och tror verkligen att det här kommer att ordna sig i slutändan. Så vi går in med concealer som är från också L'Oreal, fast ja, också Infallible. Deras More Than Concealer. Concealer. Så ser det ut så här. Den har jag färgen Oatmeal, om jag inte missminner mig. Yes, Oatmeal var det. Den här är alldeles för ljus. Den här köpte jag innan jag typ brun utan sola mig. Alltså det här är sjukt. Det här är inte okej. Alltså jag måste skaffa concealers som är i min färg. Men jag tar bara lite grann under ögonen. Lite på hakan, armbågen, längs näsan och i pannan. Lite runt min mun här också, för att ljusa upp och försöka balansera ut det här en aning. Ja, det är galet. Jag måste skaffa en bättre concealer. Men jag blandar in det här med min svamp i alla fall. Och min svamp är ifrån Real Techniques, ifall det är någon av er som undrar vad den är ifrån. Jag bytte nyss ut den från min Elf svamp, som jag också tycker väldigt mycket om. Men den är nog lite svårare att få tag i här i Sverige i alla fall, eftersom jag köpte den i New York. Men den här är faktiskt skitbra. Och jag vet att jag typ ser vit ut runt ögonen här nu. Men jag hoppas att det balanseras ut sig lite med den här, det här pudret som är också från NYX. Och är deras Can't Stop Won't Stop Setting Powder, som ser ut så här. Och den har jag i färgen medium. Så den passar min hud ganska bra tycker jag, när jag brun utan sola mig i alla fall. Vilket är alltid. Så den tar jag på min svamp och duttar in under ögonen först, så det inte hinner creasa sig någonting här. Och runt näsan. Och jag upplever att det lätt släpper min foundation och concealer och sånt runt näsan. Så jag duttar bara in där i huden. Så jag låter det liksom inte bika eller så här, utan jag pressar in där i huden ända tills liksom man inte ser pudret längre. Då upplever jag att det håller hela dagen, natten, kvällen och allt sånt. Sen tar jag en stor fluffig borste med det här pudret och sätter i resten av ansiktet för att verkligen se till att inte foundationen och sånt glider runt under dagen. Och nu tycker jag faktiskt det ser ganska så balanserat ut i mitt ansikte. Jag är väl aningen lite mer orange i ansiktet än kroppen kanske, för jag är mer neutral skulle uppleva mig som på min fake tan. Och den är väldigt varm den här foundationen, men jag tycker det funkar i alla fall. Så tycker jag vi har klart under ögonen, så vi kan slänga på fransar och sånt sen. Gå tillbaka in med Soft Glam Palette från Anastasia. Och så tar jag färgen Sena, som är den andra färgen vi använde i globlinjen och yttre vet, på en liten borste. Och kör den under hela min undre fransrad här. Tar en blending brush och blandar ut den här färgen lite. Och kör lite av Mulberry, som var den här röda i alla fall hänen. Och så tar vi den typ längst ut bara under min fransrad här, för att connecta det med våran, eller min winged eyeliner här ute. När vi har gått in med så mycket produkter, alltså på ansiktet, så försvann lite den här skarpa linjen
av eyelinern. Så jag bara kör på den här igen och se till så att den verkligen är sharp. Och det, nu har vi liksom en guideline. Man ser ju var eyelinern liksom gick. Så då tar jag bara och följer den linjen här. Och smudgar ut den med den svarta ögonskuggan igen lite grann här. Sen så har vi färgen Fairy som är den här ljus champagneaktiga färgen, guldchampagne typ. Och tar den på en liten borste. Den är också ganska så här crumbly. Så jag tar den på en liten borste och så sprayar jag med samma NYX spray igen, bara för att den inte ska ramla all over the place. Och så kör jag den i mina inner corners här bara. Och det är typ allt för ögonen. Så jag kommer göra så att jag går off camera och slänger på lite mascara. Jag kommer använda Essence Lash Princess False Effect Mascara i Waterproof. Samt dessa fransar som är ganska så nya för mig. En ligger lite snett här men skitsamma. De är från Eyelore London och är deras Most Wanted fransar. Det står det liksom inget mer om dem. Så jag tror de heter Most Wanted. De ligger ju lite snett där och jag har satt dem upp och ner med. Men där har vi dem i alla fall. Så jag gör det off camera. För det är skittråkigt att se. Så kommer jag tillbaka alldeles strax. Så får ni se ögonen up close. Och även fortsätta med ansiktet och resten av sminkningen. Så det var fransar och det på. Så här ser dessa fransar ut på. Jag tycker de är fantastiskt fina. Jag har länge velat testa fransar från Eyelore. Jag köpte dem på Kix också. Men det har inte liksom blivit av. För de är lite dyrare. Men samtidigt känner jag att det är väldigt, väldigt bra kvalitet. Så de kommer hålla mig mycket längre än vad till exempel mina wispies och sånt kommer göra. Så därför tycker jag ändå att det är värt det. Och andra fransar som jag tycker är bra är typ från Depend. De har väldigt bra fransar också. Men här har vi ögonen up close. Så vad tycker ni om ögonen? Jag är inte färdig med bryn eller resten av ansiktet än. Så jag tror allt kommer komma ihop sig när allt är färdigt senare. Idag tänker jag att vi tar den här paletten till contour som är en av mina absoluta favoriter. Om inte min favorit till contour. Den är från Revolution och är deras Roxoris Contour and Highlighting Palette. Min är väldigt smutsig men så här ser den alltså ut inuti. Ni ser vilken färg jag gillar mest. Det är den här färgen. Men jag brukar blanda den med denna nu för tiden bara för att den är lite varmare. Så jag tar lite utav varje färg här bara så. Slår av borsten och så chisel out my cheekbones. Så jag tar bara lite på båda sidorna först. Och sen lite längs min käklinje och under hakan som ett V här. Då smalnade jag av ansiktet lite om man skulle vilja det. Och sen så kör jag bara cirklande rörelser fram och tillbaka här. Tills jag känner att det är verkligen helt utblandat och jag får en fin skugga här. För att värma upp ansiktet lite och få det att se ännu mer så här solkysst ut. Så tänkte jag som jag sa i introt eller i början av videon i alla fall att jag kommer att gå in med den här paletten som är från Revolution också och är deras Xtammy Paradise Glow Palette. Den använde jag ju i en video som finns länkad nere i beskrivningen och gjorde en first impression på den här paletten bland annat tillsammans med den ögonskuggspaletten som Tammy kom ut med Revolution. Men den är superfin, den har en stor spegel här också men har en contour, bronzer, blush och highlighter färg och vi kommer fokusera på bronzen, blushen och highlighten idag. Så jag går in med den här bronzen som heter Bronze Goddess på en fluffig borste, slår av för den här är extremt pigmenterad och kör den på utsidan av mitt ansikte, precis över min contour och i pannan här. Och så gör jag precis samma sak som jag gjorde innan, att jag kör typ cirklande rörelser och går fram och tillbaka här tills jag känner att jag är bronzed. Sen till blush så går vi in med samma palett och Tropical Queen, menar jag, tween vill jag på att säga, med en fluffig duo fiber brush. Tar lite, slår av och borstar av lite för den här är extremt pigmenterad. Och så kör jag det på mina apples of the cheeks och lite liksom upp här och in i min bronzer, lite på nästippen. Det gillar jag. Och så var försiktigt på
på med den här. In med bronzerborsten igen, bara för att blända ut den här blushen lite, för att den är ju som jag sa extremt pigmenterad och jag vill inte ha riktigt så mycket blush. Och till highlighter går vi in med samma palett igen då, fast Paradise Glow, som är den här extremt fina champagneaktiga guldiga färgen. Och den här är också väldigt pigmenterad tycker jag, men är så jäkla fin om ni frågar mig. Den är en perfekt färg och den blir inte så här texturizing, eller vad man säger, när den liksom plockar upp små texturer i ansiktet, eller liksom, alltså man ser porerna ännu mer eller så, utan jag tycker den är perfekt verkligen. Och jag kommer blanda ut den här alldeles strax. Men jag lägger den där jag vill ha den, på liksom mina kinderben och på amorbågen, hakan lite, på nästippen och emellan brynen. Jag älskar när man ser lite glowy ut emellan brynen. Jag tar en lite fluffigare borste som är från Morphe och bara bländar ut kanterna på den här highlighten, och den blir verkligen, alltså smälter in i huden, alltså så fin verkligen. Nu är det typ bryn, läppar, setting spray kvar, och först kommer jag använda ett brow gel som är från Catrice, och är deras Brow Colorist Semi-Permanent Brow Mascara. Och det är den här, jag aldrig minns vilken färg eller ser vilken färg det är. Men jag tror jag har den i typ den mörkaste färgen eller någonting. Så den här är skitbra för att verkligen ge färg till brynen, så man får liksom en guideline. Alltså så att man liksom vet precis var man ska fylla i sen och så. Den ger väldigt mycket färg till brynen och det gillar jag, för då behöver jag inte fylla i speciellt mycket själv sen. Jag kör bara den här genom mina bryn. Och jag tror jag låter de här torka och kör läppar emellan. Och först hade jag tänkt att ta det här lipsticket som är från Revolution, är det Sof X Bullet Lipstick eller vad den heter, i färgen Fudge, som är en jättefin mörkbrun typ färg, nude. Aktig brun. Och men sen så tänkte jag, nej men jag vill nog ha en liquid lipstick som liksom torkar ner matt. Och det är också från Revolution. De är väldigt lika i färgerna. Det är Revolutions Nude Collection i färgen On Display, som ser ut så. Så den slänger vi bara på läpparna. Och till brynpenna tänkte jag gå in med den här som är från Essence, och är deras Micro Precise Eyebrow Brow Pencil i Waterproof, som jag har i färgen 4. Så den ser ut så här, så den slänger jag i brynen. Både det här brow gelet, men även pennan, är extremt billig och är väldigt bra tycker jag, så jag kan verkligen rekommendera dessa produkter till brynen. Och sist men inte minst, lite setting spray. Jag tänkte gå in med det här idag, som är från Milani Make It Last Matte Finish Setting Spray. Den ser ut så här, så den slänger jag i hela ansiktet. Och så, det var the finished look. Ni får komma lite närmare och se resultatet på denna sminkning. Så då har vi the finished result här. Jag älskar sån här typer av sminkning. Mycket glow, love it. Nude lip, ja, extrema fransar, glitter och glamour. Jag är all about that life. Så ni får jättegärna kommentera där nere vad ni tycker om dagens look. Men så, det var faktiskt allt för dagens video. Jag hoppas ni fann den underhållande, inspirerande eller vad som helst. Om ni tyckte om den, lämna gärna en fin kommentar där nere och skriv vad ni tyckte om looken. Och om du tyckte om dagens video, glöm inte att ge den en stor tumme upp så jag vet det. Och glöm inte heller bort att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så skulle jag bli superglad. Så får ni ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram.